I livet. Det är vackert. Alla långpass med dig, kallar det ett äventyr, va? Precis. Man vet aldrig var fan man hamnar. Det kan bli vad som helst. Du hann precis hem här innan det blev mörkt. Ja, det var en jävla häftig hemlighet. I skogarna här hela natten. Precis. Men då hade vi bara tryckt oss nära varandra runt en gran där. Ja, jag blev alldeles generad. Ja. Bara känna baguetten mot korsryggen. Ja, herregud. Ja, det var helt himla. Åh. Nu är vi tillbaka i landet igen, va? Det är The Hood. Det är här de aktade sig för mig när de kom springande. Vad här kommer ja, fotbollsplanen, ja. Det är ju samvetets stolthet.